Att laga fisk hemma behöver inte vara så svårt. Så idag ska vi tillaga en vit fisk och en röd fisk. Vi börjar med den vita fisken. Det bästa sättet runt mig är att tillaga vit fisk i ugn med lite lägre temperatur. Så köttet får gå upp sakta och säkert. Där då, då har vi en härlig torsk. Ungefär 5 minuter tog det. Men jag har ju alltid med mig en sån här också. Termometern. Det är nog det bästa tipset faktiskt. I det här fallet har jag valt att jobba med regnbåge. Och den kommer vi steka i panna. Pannan på medelvärme. Salta fisken. Ner i oljan. Med skinnsidan neråt. Kan man trycka till lite så här. Jag kommer steka den ungefär 2/3 på skinnet. Man ser här att färgen börjar ändras här. Kommer gå in med en klick smör. Skaka runt. Så då har vi en härlig torsk och en härlig regnbåge. Lycka till där hemma nu.